Anders, Anders, kan du berätta om den samiska förlagan till Lukka? Hur den kom till och varför man använder den? Ja, Lukka var ju ett oväderskrage. Alltså den användes ju mest om vintern och hösten när det stormade och blåste och så var rimfrost på träden. Så. Just det. Det var för att skydda nacken mot att snön ramlade ner i nacken och blötte ner resten av kroppen. Just det. Men visst var det så, man tog på den på som ett ytterplagg ovanpå de andra kläderna som ett extra skydd. Det var extra skydd. Det var blåst i nacken och blött i skydd mot snö och blåst. Just det. Men om vi tittar på den här som kallas Lukka Cape från Fjällräven som vi håller på att ta fram här, så har ju den tagit fasta på vissa former från den traditionella Lukka. Men den här har lite andra finesser också. Ja. Den har en dragkedja här som startar nästan vid bröstet som går upp till halsen så att du kan, när du har på huvan, verkligen stänga igen och få en varm krage. Ja. Den har ju som en, om jag ska visa den nu, så får du den här strutformen när du drar åt lite grann så här. Och det är som ett vakuum mot vind. Just, och Lukkans modell är ju som en kåta form också. Det, just det. Samlar upp värme och behåller värmen. Alltså tills den tar slut här. Mm. Det är här man behöver värme när man är ute på fjällsort. Just det. Och när vi har armarna ute, den här går att justera här i armarna har jag sett. Ja. Med två knappar så man kan få den tajtare eller lite rymligare beroende på hur mycket man rör sig. Ja, för att det, ofta när det blåser, om man ingen lasso med sig så vill ju den här fladdra ut i stormen. Och då hade man förut lasso som man la kors så här. Just det. Och då låste den som fast. Och den där idén är ju lite grann av att samma funktion fast den enklare. Och sen har du två fickor här på sidorna som man kommer åt dem både inifrån och utifrån. Man kommer inifrån och ut. Och sen går man utifrån in. Då har du ju en ficka på insidan. Just det. En stor sån arbetsficka kan man kalla den för. Mm. Ja, och sen har vi väl en liten ficka här för små grejer. Det är väl tänkt till en liten GPS eller en handdator eller vad det kallas. Det här materialet är ju Fjällrävens G1000-material, så det är ju vindtätt, väldigt stryktåligt och tål väta ganska bra. Så det är ju ett perfekt vinterplagg för kalla temperaturer. Och den, dessutom är en bra arbetsklädsel också. Som ni har sett idag. Ja. Avslutningsvis ska jag säga att Lukka Cape är ett bra förstärkningsplagg på vintern. Stryktåligt, lätt att ta på sig. Perfekt för vinteräventyret.